Hej! Oj, oj, kan vi ta den igen? Jag bara, hej! Hej! Du var bra på det. Var det bra det? Ja. Hej och välkomna till en extra video! Jag är här, Heja Internet Jocke är här. Hallå! Och Sara Songbird sitter bakom kameran och ger ljud ifrån sig. Idag tänkte vi göra våran allra första collab. Ja, det är helt sjukt. Varför har vi inte gjort det här tidigare? I don't know. Idag tänkte jag att vi skulle göra någonting som jag skulle vilja kalla The Snapchat Art Challenge. Ooh, fancy that. Som jag kom på alldeles nyss. Så den går helt enkelt ut på att vi båda har Snapchat. Du har en öppen profil, va? Ja, jag har som man kan följa min story, ja. Och jag har inte det. Nej. Så att sluta fråga om det. Följ mig! Vi kommer dra en lapp. På den här lappen så står det antingen en känd konstnär eller ett känt konstverk. Och vi ska då skapa vår egen tolkning av det här, den här konsten i Snapchat. Och jag är körd kan jag säga, för att jag kan inte ens rita en streckgubbe. Så det här ska bli jättespännande. Vill du göra mig den här? Absolut, det vill jag. Då har vi... Oj. Det står Picasso. Vi hade en minut på oss, var det så? Ja, det var just det, en regel som jag glömde att återbryta. Vi har en minut på oss, vilket gör det hela lite mer intressant. Är gladiatorerna redo? Ja! Tre! Men fick inte jag något? Jag är utmanare redo! Ett, två, tre! Åh herregud. Åh herregud, vad ska man göra? herregud. Förlåt Picasso. Hur långt är det kvar? 20. Åh nej! Nej, alltså, jag är inte ens, okej. Okay. Mm. Ja. Men oj. Vill du, ska vi börja, vem vill du börja med? Ska vi börja med min? Ja, vi kan börja med din. Okej, min ser ut så här. Jag tänkte att han är mycket, det är mycket trianglar, det är mycket märkligt. Jag tycker ändå att du har lyckats med fått Picasso-känslan på din. Det tycker tack, jag ändå. Ja, det tycker jag. Men jag gillar det här lilla blåa, alltså ögat som sticker ut ur det blå. Herre jävlar. Där fick du till passa det. Ja, nej men så det är det jag har att säga om min. Ja. Okej, ska vi kika på min då? Som ni ser, jag tänkte också lite triangel där på huvudet. Jag vet inte om det blev så mycket triangel. Det var en mun där som jag tänkte skulle vara lite så här. Ja, det är och näsan. Ja, det är näsan som sticker ut där. Ja, jag hann inte, det var det sista jag gjorde. Japp, det är... Yes. Ja. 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 Ni som tittar kan ju skriva kommentar vem ni röstar på. Ja, det, ja. Undrar vem det kan vara. Fast ärligt, min ser ut som skit. Ja, men vad är detta då? Det ser ut som någon bara... Lapp två. Ska du dra då? Ja, okej, okay, jag drar. Jag håller i den då, så får du dra. Då har vi Andy Warhol Pop Art. Är det Andy Warhol eller Andy Warhol? Andy Warhol. Warhol, säger man. Krigshål. Krigshål. 3, 2, 1, kör. Okej. Nej, vad den har lagt. Too bad. Det är så dåligt. Håll jag på med. Ja, jag är klar. 8. Nej! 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 Okej, jag är klar. So up. Nej, det ska stå soup, ska det stå. Ja. Det inte så. Jag tänkte på tomatsoppa, ja, men det är kanske inte poppart. Men här... visst finns det en som poppart också? Så... Ja, det gör den. Ja, så att, ja, som ni ser, alltså, jag tänker typ hans här tomato soup, för att det var den jag tänkte då, liksom att jag skulle göra. Sen kom på att det inte fanns vitt, för jag får med att det är rött och vitt i den. Jag har aldrig vetat att det finns vitt. Vitt? Nej, dra åt. Dra åt sidan. Vad har jag varit i hela Snapchat? Okej, okay, ja men då så. Man ser vad jag tänker på. Man ser att det är soppa, för det, ja, står precis, soppa. Exakt. Ja, det finns inte mycket mer att säga om min. Men ja. Okej, okay, snyggt. Bra jobb. Face swap fuckade upp totalt. Ja, jag tänkte på den här Marilyn Monroe. Ja, den här splittade. Ja, det blev två helt nya gubbar på nedre raden. Ja. Ja. Okej, ska jag dra nästa eller? Gör det, fuskar du. Va? Va? Jag ska ge en facewap med Jocke och den facewapen. Alltså kolla, hörni, kolla på det här. Vad hände där? Jag ser så jävla chockad ut. Oh! Nej, usch. Okej, vi tar nästa. Ska jag dra? Ska vi se här då, hörni, vad nästa blev. Det blev Claude Monets näckrosor. Måste man sitta kvar på stolen? Nej. Nej, bra. Ett, två, tre. Hallå, nej. Nej, jag tycker det här är nog min bästa hittills. Det här är fan bra. Det här är min sämsta lätt alltså. Och ner med telefonen.
så här ser min ut. Ja. Jag tänker ju på den här, det finns ju den här klassiska bron går, ja, så att min mun är ganska bra bro. Och sen så är det nekroser under och ja, men jag tycker absolut. Om du tar min här nu då, så tänkte jag mer så här. Jag tänkte på den här, det finns ju en där som är liksom just det. Fotad så. Jag vet inte varför jag sprang fram till dina blommor, för jag tänkte att jag skulle få hjälp av det, men så bara, va? Det hjälper ingenting. Men han var ju så, han la så här kluttar med färg och så backade man 10 meter och bara, oh fuck. Precis. Ja, på håll så kanske. Eller stekta ägg. Faktiskt. Jag vill ha den. Den. Var jättemånga. Den. Mona Lisa. Mm. Jag ska bara lägga undan kepan här. Yeah. Rock your body. Yeah. Rock body. Rock your body right. Knock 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 knock. The street's back. All right. Okej, vad sa du? Mona Lisa. Vad sa du, Mona Lisa? 3, 2, 1. Vänta, hur gör man det här då? Okej. Jättefin. Så du kan väl säga till när det är typ 20 sekunder kvar eller sånt. Ja, 20. Oh, fan. Hur då? Det är jättefort. Alltså jag har typ gjort ett hår. 1-0. Ska vi börja med... Alltså, jag gick in för minen då, tänkte jag. Jag vart inget leende direkt, men... Men det jag tänker, det är Mona Lisa eller Hagrid. Ja, precis. Det var inte så mystiskt leende det här. Du är söt, ja. Men du ser lite besviken. Det här, literally, den här bilden symboliserar hur jag känner över min prestation. Ja, okej, din då. Min ser ut så här. Missbedömde totalt tiden. Alltså, du fick ju till ett... Om inte annat, ett speciellt leende. Ja. Ja, ett speciellt leende. Min plan var att jag skulle försöka rita in också så här typ någon hand eller någonting, men det hann jag inte. Det hann jag inte. Så... jag tänkte jag ändå på din kanal. Ja. Nu är det jag som ska dra. Sista. Det är sista nu. Sista lappen. Mm, då står det... Nej, vänta. Skriet! Den här var rätt chill. Ja, nej, jag vet inte vad mer jag ska göra med den här. Jag vet inte om du såg det, Sara, att innan att jag bara tänkte till, så jag bara vänta, finns något filter? Så bara, ja. Ja. Den gjorde ju liksom hela, sen var det bara liksom runt omkring. Vackert. Det är alltså... Man ser vattnet liksom. Precis. Och känslan. Mm. Mm. Yes, min ser ut så här. Jag tycker den var bra. Vad ska man säga? Vad finns att säga? Jag tycker du fick till ett väldigt bra skri där. Man kan se liksom... Så det är som ja, men exakt. Gör det en gång till. In i kameran. Mina damer och herrar. Heja internet. Bra jobb! Ja, alltså, bra jobbat. Du var bättre än vad du sa att du skulle vara. Ja, jaha, okej. Okay. Tack Jocke för att du ville vara med på min kanal. Tack så mycket för att jag fick vara med. Glöm inte att kolla in våran video som ligger på Jockes kanal. Länk i beskrivningen. Vi gör också någonting på Snapchat. Det kommer bli kul. Mm. Det var allt för den här videon. Ta det vackert och så ses vi precis som vanligt på måndag. Hej då!